i den högsta finska ligan, och samma sak gäller den tjeckiska ligan. Då ska vi veta att den finska ligan håller ju bättre klass än den tjeckiska ligan. Med 1-0 för Finland direkt in i matchen, och det är Markus Salmi. Då har de ett jätteläge i Tjeckien och var en avvaktande ut i till och med straff. Gör den inte, det är en bra inte igår. Har bollen där till Forman som ju mycket snyggt kvitterar till 1-1 för Tjeckien. Ja, här slut igen den här gången, så gick det strax utanför från Kura. Läge för Finland, mål för Finland. Nico Einio gör sitt andra mål för turneringen på bortre stolpen där. Anna Finland, den här femman kommer ner djupt, då blir det problem. Nu kan det faktiskt bli kontring för Tjeckien istället. Jätteläge och det är kvitterat för Tjeckien. Juti tillbaka till Rauhala. Jag tar sig Rauhala förbi med bra fart. Läget nu, bra räddning, men fortsatt mycket farligt. Och vi har ytterligare. Einio. Skottet, returen i mål. Ja, där skulle kanske målvakten ha haft överhuvudtaget. Fortsätter pressa på i alla fall. Nu kan det bli 2-1 för Finland om de inte passar sig. Och det gör de inte. Finland gör däremot mål, och det är Markus Salmi som gör sitt andra mål för den här matchen. Bursik, Kipinicka, Sladecek. Inget frislag, han vill ha det, och här kommer Finland, här kan de avgöra matchen, och de gör det också genom Konsta Haukala som... Då är det ju ruggigt svårt för Wojtek Simonek att rädda den bollen. Tjeckien fortsätter då, bra läge och mål för tjeckerna i den här matchen. Det blev ju resultatlöst det första nu med ett bra frislagsläge. Skottet i mål av Jesper Juti. Ja, det dröjde inte länge. Sternad. Kreisa. Schindler. Skottet i mål av Kjebäck ännu en gång. Han är giftig. Oj, riktigt slarv, och vi har den där reduceringen. Ja, Silla kan lugna ner. Där är ruggigt fint av Jasper Juti som kliver in och avgör den här matchen. Nu har jag sagt det förut, men nu är det avgjort. Jasper Juti